halvklart uppehållsväder även då, 21 grader och en västervind på 3 meter. Det här var lokala vädret för Stenungsund. Jag heter Jonas Hansson. Radio. För 16 år sedan så la man ner BB i Kiruna och hänvisade till BB i Gällivare, 12 mil bort. Medierna produceras av tredje statsmakten Media AB för Sveriges Radio. Och medierna kan vi höra igen här i P1 imorgon kväll klockan 6. Eller lyssna när du vill i vår app Sveriges Radio Play. Candy World i Sundsvall Bilsta har alltid extra lott. Och sen förbi Candy World och upplev en värld av smaker. Ja, Lotta 22. Tillsammans, på terrassen, i hängmattan eller i sanden på stranden. Tillsammans med maten, till köttet eller fisken, jordgubbarna och potatisen. Med familjen, med vännerna eller grannarna. Den svenska sommarsäsongen presenteras av Alkoholfri. Hur mycket skulle du kunna spara varje månad genom att slå ihop dina smålån till... Den populära humorgruppen Småstadslivs unika radioserie Arnors vägkrog hör du här i P4 Gävleborg varje fredag efter klockan 5. Arnors vägkrog finns också på webben sverigesradio.se/Gävleborg. Arnors, nu stänger jag köket. Ja! Och vi hörde i Stallas och Berghagen med En kväll i juni. Nu hörde vi Lars Kanske som satte pris på en pilsner i juni. Juni månad 1970 var varm. Det virker väl. Toivoisin heille vauhtia antamaan souvareitten Lapin jenkkaa, kirjoittaa Hilkka Uplans Vespystä. Se vain tuntee, ken Lappin on kulkeutunut.